Nej, jag ville ha det andra. För olyckan var som sagt framför mina ögon hela tiden. Jag ville bli salig. Jag ville ha saligheten som grund. Jag ville att Gud skulle komma in. Så det är på riktigt i mitt liv. För jag kände att jag hade där. På ena foten stod jag på min pappa. Och på andra foten stod ju min mamma. Pappa och mamma som två pelare i mitt liv. Och nu, 15, där just fyllt 16 års ålder. Så skulle den ena ryckas bort. Och det var inte bara henne jag var så ledsen för hon hade en svår cancer. Utan det var även för mitt eget liv som jag var så oerhört ledsen för. För det skulle inte bli någonting av. Ett liv att kastas på sophögen skulle det bli. Det skulle bli en riktig skit i mig, tror jag. Jag liksom såg framför mig hur det hade varit med de andra tjejerna och killarna som var runt 14-15. Och blev av med sina föräldrar. De hamnade ute i drogträsk. De stal. De hamnade liksom i fel gäng. De platsade inte i normala. Jag ville inte. Jag ville inte bli så. Men tydligen så var det ju inte dåliga människor som hamnade där. Utan det var vanliga människor som drabbades. I en ålder då de inte klarade av. Det här är naturligtvis olika. Men för mig så hade jag tre tydliga exempel på hur det hade gått åt skogen. När en förälder hade försvunnit just i den åldern. Och jag ville inte bli en. Så jag sa, Gud, låt mig bli salig. Och han hörde den bönen. Den kvällen så gick Bengt Pleijel, som var präst då, där. Han gick fram till sin talarstol och så slog han upp Filipperbrevet 4:7. 4:6 och 4:7. Och där står det: när du åkallar och ber, så ska du låta Gud få höra alla dina önskningar. För då ska Guds frid, som är mera värd än allt du tänker, ge era hjärtan och era tankar skydd. Och det här upplevde jag hände precis där. Jag upplevde att det hände. Och på de två benen står jag fortfarande. En förälder och en Gud. Fast nu har jag blivit så himla stor, va? Så nu är jag ju nästan den här föräldern själv. Eller jag måste ju bli det, de får ju bli gamla mina barn nu. De är 5 år, det är ju ganska gammalt, eller hur? Man växer med sin uppgift. Jag vill ju sjunga. Jag vill ju sjunga för Gud. Men vad jag fick när jag väl konfirmerade mig på stiftsskolan och sa ja till Gud, det var att jag fick en extrem längtan att sjunga. Och så sa jag till Gud, ta hand om den här längtan nu. Gör någonting av den här längtan nu. Någonting riktigt. Och jag hade ju liksom stora planer på min domkyrkans... Jag var med i flickor där och var sopran. Jag hade en blå kåpa med en vit slips som alla hade haft innan mig, kändes det som. Den här blå kyrkokåpan, där var min trygghet och där kunde jag drilla i en hög sopran och vara alldeles förtjusande tillsammans med 40 andra blåklädda damer med vit slips. Men jag ville någonting mer. Men jag sa, gode Gud, låt det hända det som ska hända. Och vet du vad? Jag hade ju naturligtvis också lagt över det här källabandet som jag var med i sedan jag var 14 år tillsammans med min syster och min bror. Det fick han ju också gärna göra någonting av om han ville, men det var ju inte kristet. Men Gud tänker ju på ett annat sätt. Han gör ju precis som han vill när han väl får ta hand om oss och göra någonting med oss. Och jag upplevde då, det var att jag lämnade musik till Gud. Så, jag vill göra musik, men jag vet inte hur. Året efter så hade vi skivkontrakt. Och året efter igen så åkte vi på turné. Året efter igen så stod jag på de stora scenerna i världen med Ace of Base. Åkte runt. Och året efter igen så fick jag ta emot Billboard Awards. För jag hade slått så fruktansvärt stort i staterna. Året efter igen tog jag emot American Music Awards. Men från amerikanska folket röstade fram oss som bästa grupp, bästa nyklomling, bästa låt. Vet du vem jag ringde på kvällen när jag fick de här priserna? Vet du vem som var vaken av mina kompisar? De där som man vill dela sina stora stunder med. Jag ringde ingen, de sov. Jag ringde ingen för de hade inte sett mig nästan på 2 år. Jag hade varit ute och rest så mycket. Så... det stora för mig var inte de stora priserna. Det stora för mig var att ifall det skulle kommit med en vän och dratt med sig ett gäng, jag vet inte, smörgåsar eller någonting som man ville ha,
korv med bröd eller något annat fantastiskt gott som man inte fick när man bodde på vackra hotell. Man kan alltså inte ringa ner till concierge på Four Seasons i New York och beställa kärnmjölkslimpa. Det går inte. Det är kört. Man får gå till Svenska kyrkan. Det finns också där på vad det nu är, någon gata. Och Third eller något. Det var en ensamhet. Och det är det jag vill uttrycka. Det var en ensamhet i allt det här fantastiska och det är alltid stora. Och ensamheten blev liksom dubbel. För när jag kom hem så såg alla mig som någon form av UFO som hade landat. Unidentified flying object. Det var jag. Gick jag ut på stan så tittade jag på folk. De tittade på mig. Och några vågade gå fram och säga, är det du som är hon? Är det du? Är du hon? Är du hon den mörka? Är det kul? Nej, det var kul. Hon den mörka? Nej. Är det så bäst? Lägg av. Stanna här. Jag ska hämta en kompis. Och så stod man här. Men jag ska betala en räkning på posten. Så stod man där och så kom det någonting. Och vet du vad den sa? Den sa, lägg av. Är det du? Nej, det är inte du. Du ser inte ut som dig. Men är det du? Är det du? Är det Jenny? Nej, stämmer det? Är det du? Och man kände att man stod liksom som en, någon form av... Ja, det är jag. Och det är helt okej. Det är helt okej att vara den här som säger ja, men det är jag. Idag är det helt okej. Men då var det inte helt okej. För då hade jag hela tiden en sån konstig mediebild som jag hade satt upp. Jag vet att jag var ute på någon discohak någon kväll i Göteborg och det kom fram en kille med en alldeles nystylad mohikan och sa, är det du som är den där mörka brunen i SBS? Ja. Jag bara vet hur jag gillar inte den musiken. Nej. Ha en trevlig kväll. Ja, men jag vill bara säga det. Jag gillar inte det ens, alltså. Nej. Det är roligt att, eller ja. Jag går nu. Ja, men för jag blir liksom upprörd, för ni liksom gör skitmusik. Ja, vet du vad? Du kan gå dit och jag kan gå hit, så har jag en trevlig kväll och så går du dit och har en trevlig kväll. Ja, men fattar du inte? Ni gör skitmusik. Ja, bra. Hej då. Och så tänker man, vad ska jag liksom göra av den här erfarenheten? Man vill liksom bara ställa den här människan så här, bra, ställ dig. Du kan, den här är en vägg, ställ dig där. Och så dra dina saker för någon som du tycker är viktig. Jag är fullt medveten om att folk kan tycka att min musik är skitmusik. Men för de fans som har valt, det här är sant, det har varit två olika historier som jag har fått. En kväll när de stod, inte tillsammans utan fått två olika historier, precis samma låt. När de stod och valde mellan vilket sätt de skulle ta sitt liv. Så satte de på en av våra låtar. Och valde att inte ta sitt liv. De satte på Beautiful Life och fick till sig någonting. Och tänk om det är så. Tänk om Gud har sin timbre, sin doft, sin essens i någon av dessa sånger. Så att det blir oemotståndligt, så att det blir på riktigt bra. I alla fall blev det för de här två männen. De valde och har berättat i efterhand att det där betyder allt just då. Och när man har den bilden i huvudet och kommer fram en kille i mohikan och säger att vi har skitmusik så är det så här, ja men det är bra, skriv det. Du kan, här, skriva bok. Det kan du göra. Alla får skriva bok, böcker. Skriv en bok om det. Men ta inte upp min tid nu. För jag försöker bara ha en utekväll med mina kamrater. Ja. Boken heter Vinna hela världen. Och jag samlade min syster och min bror. Vi hade tillfälle i Berns hotell. Vi satt inne i ett pyttelitet rum. Man hade ett ap-litet rum. Nu finns apsmå rum, så hade jag ett sånt. Och jag satt på sängen och jag bad min syster och min bror komma upp. Vi hade just haft en jättestor spelning i Chile. Det var 52 miljoner tittare i tv-publiken. Och det var mycket, 96 var det. Och jag sa till dem, vad hjälper det om vi vinner hela världen men förlorar vår själ? Och det var ju Jesus som sa det. Vad hjälper en människa om hon vinner hela världen men förlorar sin själ? Om vi inte har någonting att stoppa alla framgångar i. Vad gör vi då? Och jag sa, det kanske är dags för oss att börja kika i vår egen lilla hage. I vår egen lilla sfär.
Hur ska vi bli hela igen? Hur ska vi hamna hemma igen? Hur ska det bli normalt i våra liv igen? Hur ska vi göra? Och de tittade på mig och så sa de att ja, vi tar det lite lugnt en stund. Vi börjar värdera någonting annat en stund. Vi försöker vinna tillbaks det som vi har förlorat. Kanske inte bara förlorat utan som kanske är sådär lite ihjälklämt. Men du vet, så fort man tar upp en snara kring, vad ska jag säga, en arm eller någonting. Man tar upp snaran så börjar blodet strömma igen. Och jag tror det var lite så som vi kände att det var liksom lite halvlik i hela oss. Vi behövde bli fria. Blodet behövde liksom få komma in. Det normala, det vanliga, det som Jenny älskade, det som Jenny hade levt sitt liv på innan, det skulle få lov att strömma ett tag. Fritt. Och det tyckte jag var en sån bra grej. Att de ville följa med på den lilla lugna. Så vi bestämde oss för att inte åka på en jättestor världsturné. Vi tog ingen världsturné efter 2 års ständigt bortavarande. Vi bestämde oss för att komma hem. Komma hem och bli lite normala. Det finns många baksidor med att vara popstjärna. Ja, det gör det. Och det finns många framsidor med att vara popstjärna. Ja, det gör det. Jag trodde att jag skulle komma till London. Jag är så otroligt dålig på att spara pengar. Så att jag trodde att om jag har en riktigt duktig någon gång så kanske jag kommer till London. Och jag fick se världen. Det har varit så otroligt många positiva och goda grejer jag har fått vara med om. Men jag var helt oförberedd på dess baksida. Vet ni att en av de första intervjuerna vi gjorde live i radio, det var i Danmark. Vet ni hur bra jag är på danska? Jag är ganska jättedålig på danska. Inte nu längre, för jag har varit tvungen att lära mig. Och då menar jag den hårda vägen. Det är så här, jag måste förstå det här nu. Det finns ingen variant på det. Det började på en radiostation redan 93. Jag och min bror, min syster och Ulf i bandet, vi satt liksom med varsin sån här mic framför oss. Och det är kejsar, det är en dansk. Jag hade satt en dansk intervjuare. Och vi hade precis kommit dit och vi var ju liksom 1 och 2 på singellistan utan att de hade sett oss överhuvudtaget. Så vi bara gick dit och ja, god dag, god dag. Vi skulle vilja bli intervjuade här, vad bra. Och så satte vi oss runt bordet och live-intervjun började.